Och i mellanspelen så är det ju, som sagt, de grejerna som vi redan har gått igenom. Det är dels där. Det, men det är väldigt svårt att spela eftersom... det är väldigt svårt att spela komp samtidigt. Liksom... Det låter fortfarande som ett komp, trots att det är den lilla melodislingan i det. Och det blir väldigt tomt om man tar stannar upp för att bara spela. Så det jag skulle rekommendera är att i mellanspelet mellan verserna så ser man till att antingen bara spela. Eller. Vilket man än föredrar. Eller ta hit på lite andra. Så. Alltså bara lek runt lite. Men bara så att det inte blir för tomt. Så man kan ta och... Bara flytta runt fingrarna lite. Ni får ta och experimentera och se lite det som funkar bra. Så att det fortfarande låter fullt, men det är någonting som händer. Så att det inte bara är det tomma kompet. Eftersom plockar man bort sången så är det inte mycket kvar. Det är bara en gitarrist som spelar ackord. Vilket inte är särskilt intressant för den som lyssnar. Och nu till versen som tar upp nästan hela låten. Och det är tre ackord. Och det är C, F, G och C. Och det som egentligen är viktigt är basgångarna. Den första har vi redan gått igenom. Det som vi hade i ett av introna där. Om man tar spelar i den positionen. Så. Där går ju. Och skälet till att just den övergången är bra. Eftersom den ligger ganska nära F-et som vi ska jobba mot. Så blir... Sen där F-et ska vi göra. Eftersom det är också en ganska stark övergång om vi tar och jobbar mot G-et. Eftersom... I och med basgångar så finns det lite olika som är tydliga för lyssnaren och som flyter på ganska bra. Ett är om man gör kvinter och kvarter. Kvinter är... Och kvarter är... Kvarter är den vanliga basgången också. Också kromatiskt är bra. Så där när man vill gå från F-et till G-et så kan man göra att man går kromatiskt upp till G-et eftersom de ligger ganska nära varandra. Och det är två slag om man tar stampar med foten så. Så istället för att gå den här kvinten och sen till den. Ska man göra. Men där vill man gärna. Om man gör den så blir det. Det blir lite skitigt om man tar spelare F-ackordet där också. På vägen till G-ackordet. Så då funkar det om man lägger in ett dim-ackord.
Och ett dimmackord är små tassar staplade på varandra. Och en tass är det som skiljer dur från moll. Dur är... ett durackord där. Och... så om man bara hade tagit den lilla tassen där och sen bara den lilla tassen där och den lilla tassen där. Om man bara staplar dem på varandra så får man ett dimmackord. Och det kan se ut så. Det är G-et och D-et, I-et och S-et. Så det är som bara femte och sjätte bandet. Och om man gör det... ja, man kan göra det på andra sätt också, men det får ni fundera ut själva. Men det hade låtit om man hade gått från F till G och haft den kromatiska övergången med ett dimmackord emellan. Så det låter. Men det är lite överkurs, och om ni vill ta och veta mer om det så är det bara att höra av er. Men om vi tar och håller oss till kvarter och kvinter nu. Så kommer vi till G-ackordet där. Sättet jag tar att spela G-ackordet nu är utan pekfingret. Och det är bara för att den handpositionen kräver lite arbete från att gå. Från det G-et till det C-et. Många fingrar är redan på rätt plats. Så man behöver inte flytta dem särskilt mycket. Så man tar och sparar lite. Där kommer vi tillbaka till det. Och basgången från G till C kan då bli... och där gör vi varken kvart eller kvint. Men vi går upp en tass istället. Så det blir... den till B-et där. Och skälet till att man kan göra det snyggt är att B då ligger väldigt nära C. Så det vi har är... det lilla outrot som finns i låten är... eller, ja, om man tar sluta på det istället. Och det blir ganska svårt där om man en gång inte vill att det ska stanna upp. Så här, visst, man kan inte köra. Känna efter lite om ni själva inte tycker att det blir lite väl tyst. Annars får ni helt enkelt hitta på någonting eget. Det blir det dilemmat när man försöker ta och spela någonting med bara gitarr och sång när det från första början kom från ett fullt band. Man får kompromissa lite. Men det var allt. Lycka till om ni tar och spelar, får ni gärna ta och spela in det och skicka till mig. Det har varit väldigt roligt att höra hur det går för er. Och är några önskemål på andra lektioner så är det bara att höra av er i kommentarerna. Tack så mycket.